morgon på er. Välkomna till den här helgvloggen. Jag tänkte vi startar nu idag fredag. Så får vi se om vi filmar både fredag, lördag och söndag. Eller bara fredag och lördag. Vi får se. I den här videon tänkte jag också att vi ska svara lite på några frågor som vi har fått. Jag bad er ställa frågor för ett tag sedan på min Instagram och sådär. Idag är det fredag som jag sa. Det är den 26 tror jag. Ja. Fredag 26 januari. Klockan är 08.39. Nicky vaknade Nicky åt först mat vid 7. Och då ville hon ha mat nu. Det var verkligen så. Jag gick upp och förberedde redan vid 6:30. Började hon och att det var dags för mat. Och så tog det ju så lång tid för vattnet att, vad heter det, svalna. Så då blev klockan nästan vid 7. Och sen somnade hon om igen efter en halvtimme nästan efter maten. Hon hade ätit klart. Och sen vaknade vi nu. Jätteskönt och välbehövligt för mig också. Jag känner att jag vill också gärna kunna få sova ut någon dag. Så det var jätteskönt. Vad är dagens planer? Jag tänkte jag ska göra lite frukost här nu. Och vi ska ut med Hugo. Och sen tänkte jag att jag och Nicky ska till biblioteket och sätta oss där och läsa lite. Det har blivit som en ny aktivitet vi har börjat med. De har någon sån där bebis på bibblan här, där vi bor. Det var första, vad heter det, träffen, eller vad man ska säga, första gången i onsdags nu den här veckan. Vi var bara 3 stycken och den fjärde var sjuk. Det var en ifrån föräldragruppen som jag träffat innan. Och den som var sjuk var också egentligen med ifrån föräldragruppen ifrån BVC. Men den andra, så det tredje som var med nu, det var en ny tjej som jag inte har träffat innan. Så det var lite roligt. De på biblioteket, de läste 2 stycken böcker. Och så gjorde vi någon liten ramsa och sådär. Nicky tyckte det var jättekul i alla fall. Så att det är det viktigaste, att hon tycker det är roligt. Det var klart på en halvtimme. Så det var ju väldigt så här. Tog ju snabbt slut. Och så var det lite fika och så efteråt. Lite te, kaffe och banan och en liten kaka. Men att Nicky tyckte det var roligt. Och ja, så det är för henne som jag. Tycker hon det var roligt så går vi dit igen sen. Nästa gång. Men jag tänkte att idag ska vi gå dit själva. Bara hon och jag och sätta oss där och läsa lite bok. All snö har smält bort här nu. Så det är skönt. Men det är lite frostigt senare. Nu har jag och Nicky kommit iväg här och är på väg till biblioteket. Min pappa kom och gick ut med Hugo förut. Så de ska ha honom en stund när jag och Nicky är på biblioteket. Så är klockan strax här vid 10. För de öppnar 10 biblioteket. Så det är perfekt att vara där, för då är det lugnt och så, och inte så mycket folk. Så, kan vi se. Titta här, Nicky, ska vi se. Annorlunda Emma upp här. Kan vi se. Emma.
tröja, Nicky. Koko går på promenad på Babas rygg. Oj, vill de ut och gå där? Och han, Koko är på Babas rygg. Där är fjäril, hon följde med på promenad. Ja, och där uppe är en fjäril. En fjäril. Ja. Kan vi se. En dag vill Koko bestämma själv att han ska gå. Dit pekar han. Dit pekar han. Kan vi se då. Men Baba lyssnar inte. Oj sen. Oj. Dit. Säger Koko. Ja. Lyssna inte alls. Dit. Koko vill dit. Men Baba lyssnar inte. Nej, Baba lyssnar inte. Så Koko bestämmer sig själv för att gå dit alldeles själv. Dit. Jättebra. Titta Nicky. Massa fjärilar runt honom. Ja, är det massa fjärilar där? Ja. Kan vi se. Oj. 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 Men när kvällen kommer, då återvänder Koko till Babas rygg. Oj. Oj. Godnatt, Koko. Oj. Godnatt, Koko. Godnatt, Baba. Ja, hon är kväll. Den var ju fin, Nicky. Den var ju mysig. Vi var på bibblan i ungefär nästan en timme var vi. Och vi läste två böcker. Och så lånade jag hem. Det var nog 5 eller 6 olika böcker jag ska visa sen. Så jag tror att jag tror Nicky tycker det är roligare när vi ligger på golvet och läser. Som vi brukar göra, för det vi satt väl rätt så bra där på biblioteket också, men att ja, jag tror vi brukar ligga på golvet här på mattan här och läsa. Och då är hon mycket mera med och är nyfiken och så på det man läser och sånt där. Så att ja, vi var där i nästan en timme och sen gick vi och handlade lite och gick hemåt. Och nu klockan är 11:20 nu och jag håller på att fixa lite lunch till mig. Hej tjejen! Ska vi läsa lite bok? Ska vi läsa lite bok? Ja, läsa lite av dem vi köpte lånade idag. Ska vi visa tittarna vad vi lånade för något? Vi lånade Totte går till doktorn. Totte går till doktorn. De här brukade jag tittade alltid på den här serien, Totte-serien, när jag var liten. Det var så jag lärde mig vad heter det, svenska. När jag kom till Sverige när jag var 4 år så var det alltid Totte jag tittade på. Så det är mysigt. Och så hittade vi Morris hos frisören. Så det var... Så det blir roligt att läsa. Och den här läste vi på bibblan.
på Babas rygg. En fin bok faktiskt. Och så tog vi Max balja. Den här har vi inte hemma. Den här boken. Vi har, vi har Max boll. Vad ska vi se? Vi har Max boll. Max snapp. Och Max dockvagn har vi. Men vi har inte Max balja. Så den får vi läsa också. Och den sista här ska vi se. Kaninlåda. Den hade så fina bilder och så tyckte jag. Så de lånade vi. Ska vi ligga här och läsa, Nicky? Ja, gud vad mysigt. Gud så mysigt. När Totte går till doktorn klär han av sig i doktorns väntrum. Tottes mamma hjälper till. Så. Där är Totte. Och där är Tottes mamma. Tar han av sig sin tröja och mössa och skorna. Det får ju du också göra när vi går till BVC. Får du också ta av dig. I väntrummet finns det också andra barn som ska till doktorn. Och så finns det leksaker. Totte leker med en stor bil som sitter fast på golvet. Det är andra barn där. Där har vi Totte i bilen. Titta i den gul bilen. Och lite grön också. Ligger nu en mysig Nicky? Nu är du trött. Ska vi se om vi kan lägga oss och vila lite? Den här igelkotten. Den hade mina föräldrar med när de skulle hämta mig i Rumänien. Ja. Pappa är hemma. Hej. Hej. Just det, de har inte sett att du har klippt dig, älskling. Lite skillnad. Lite. Wow. Wow. Är du hungrig? Är du hungrig? Hungrig, ja. Hungrig. Vaknat nu. Hur vaken? Ligger här och tittar. God morgon, gumman. God morgon, älskling. Det är så mycket gott. Det är så mycket gott. Sötnos. Vad varmt det är. Inte fan. Inte fan.
Det matchar mig, Nicky. Har mamma också lilla strumpor? Ja, har mamma också lilla strumpor? Gulligt. Trött och ledsen. Är hon ledsen, Nicky? Har hon en liten kanin där på sängen? Ja, hon är en kanin där på sängen. Hon på sig sitt gula nattlinne. Ja. Lyssna. Någon kommer. Oj. Titta, kaninen lyssnar också. Vad kan det vara som kommer? Kan det vara för något? Kan vi se här. Kanin kommer med alla leksakerna. Oj. Stor kanin där. Där kommer den med lådan. Leksakslådan. Kan du säga mamma? Mamma. Jo, det kan prata. Jo, det kan prata så. Ha? Ja, vilken snackis. Pratar du med tittarna? Ja, pratar du med tittarna? Ja. Säger du hej till dem? Jag säger det hej till tittarna. Ja. Säger att de ska prenumerera på oss? Ja. Ja, det får de göra. Ja. Ja, precis. De får prenumerera på oss. Ja. Vi ser om vi kan köra med. Vad ska du iväg med den här lådan sen? Nej, jag åker. Ja, du åker. Vad ska du säga? Jaså. Stor tjej som håller flaskan själv. Kan du hålla själv, Nicky? Nej. Det är lite tungt. Nu håller jag med båda händerna. Stor tjej. Vi har också ätit mat förut. Vi gjorde lite korv och potatismos. Bra, Nicky. Duktig. Ja. Så duktig, Nicky. Oj, vad du är stark. Du är stark. Bra. Du är lite sömnig. Bra, Nicky. Ja, jätteduktig är du.
vad du kan. Ligger pappa med dig, Nicky? På mattan? Ja, har du missit? Hur ser en typisk dag ut för er just nu? Ja. På vardagar eller helg? Ja, vi kan väl svara på båda. På vardagarna så... Jag är iväg mellan typ 6 och 5 på dagarna. Så kommer jag hem så är det bara att äta och ta det lugnt och gå och lägga sig. Ja. Och ja, Nicky, vad heter det? Hon brukar ju oftast, vad heter det? Hon sover ju hela nätterna. Men att hon är det. Men hon vaknar ju vid... Brukar vakna mellan 5, 6 eller 7. Och vill ha mat. Men sen brukar hon ofta somna om sen. Och sen brukar det gå upp vid kanske 8, 9 ibland sen. Och så går vi upp för dagen och gör lite olika grejer. Jag vill ligga och läsa lite och ta det lite lugnt. Jag går ut med storebror. Ja. Och vad gör vi mer, Nicky, om dagarna? Vad gör vi mer för något? Vi försöker träna på mattan. Det gör vi också. Och jag försöker städa och plocka undan. Det är typ nästan det man gör varje dag, stort sett. Ja. Hej. Säg det hej. Det är ofta så när jag kommer hem sen efter vi har ätit och så att jag får ta någon promenad med Hugo där på kvällen och så. Ja. Så jag försöker ofta ta någon längre promenad med Nicky där i vagnen på morgonen med Hugo. För sen när hon väl har somnat i vagnen så är det lika bra liksom att gå länge. Eller hur? Ja, då sover du bra i vagnen sen. Ja. Och på helger så är det... Så är det... Ja, turas vi väl om det mesta. Ja. Just nu hittar vi inte på så mycket på helgerna utan mest ta det lugnt och vila. Försöker spara pengar. Mm. Vi plockar undan. Ja. Typ som idag. Det är typ det vi gör. På helgerna nu för tiden typ. Bara hemma. Inte och mycket träffa familjen också. Ja. Har ni någon kvällsrutin? Jag brukar ju ofta att vi... Eller att jag i alla fall. Att jag byter om... till pyjamas på Nicky mellan 6 och 7 på kvällen ungefär om vi är hemma. Om vi är iväg så kanske det blir lite senare och sånt där. Men mellan 6 och 7 brukar jag ta på den här pyjamasen och vi försöker varva ner lite och så inför kvällen. Kanske ligga och läsa även om hon tycker det är väldigt roligt liksom att sprattla mycket då. Så är det ändå bra att försöka läsa lite kanske på kvällen också. Och sen att vi släcker ner och har på tvn på inte allt för högt ljud och sådär. Och sen brukar hon somna. Jag brukar få henne att kunna somna vid 9-tiden. Men ibland blir det lite senare. Och ibland så kanske det blir ännu lite tidigare än 9. Så det är väl det vi har. Ja, som lite kvällsrutin så. Jag följer väl inte någon rutin så slaviskt. Jag... Det är ingen bara med. Nej, det är väl mer en... Jag får väl henne att sova ganska ofta på kvällarna. Men det är mer mata henne på... Eller byta blöja, mat och sen vagga henne till sömns. Mm. Typ. Jag följer inte någon
rutin över flera timmar, utan bara att hon får ny blöja och har ätit innan hon sover. Mm. Så tänker inte jag mer på det. Nej, men jag tror det är bra för henne också liksom att ha lite sådär rutiner också. Jag är med av den uppfattningen att fram tills de är större så är det inte jätteviktigt. Nej, men det är nog skönt att ha det. Ja, du får ha det om du vill. Men jag tror inte det spelar så stor roll. Nej, men det är ändå bra liksom att hon kommer i säng inte allt för sent. Nej, men hon sover ju när hon sover liksom. Sen har vi en fråga till sig. Ja, hur gör du så hon somnar på dagen? Ja, där märker jag att i alla fall på vardagarna så går vi upp och hon äter och vi, ja, och tittar lite på TV kanske. Är lite här på mattan och läser och sånt där. Och sen kanske då även klockan liksom efter 9 när vi har ätit och sånt där. Och sen kanske vi 11, 12, 1-tiden kanske. Någonstans där. Så brukar hon bli trött igen. Och då, jag brukar se lite på henne när hon börjar bli trött. För hon gnuggar sig lite sådär vid ögonen och sådär. Så då brukar jag se om hon vill lägga sig lite. Och ofta så somnar hon efter en stund. Ger du det, Nicky? Ja. Ja, hon är det pappa på dig. Ja. Och hon somnar ibland när hon äter nästan. Ja, det gör hon också. Det gör hon ofta. Så när hon sitter med, så märker man att om det är trött och slutar äta, så sitter hon där med flaskan i munnen och blundar. Mm. Nicky har precis blivit badad här. Ja, vi ska ta på oss lite kläder här nu innan det är dags att ta på pyjamas. Nu är klockan lite efter, ja, 10:15 är klockan nu. Och vi är på väg till Jakobs föräldrar. Och så ska vi på en husvisning sen. Så det blir spännande. Vad roligt. Eller vad säger du? Sist vi sågs var vi på visningen. Vad tyckte du om det då? På visningen? Ja, huset. Det var jättefint invändigt verkligen. Ja, det var det. Det hade varit perfekt för att bo med Nicky. Jag tror faktiskt vi hade kunnat trivas där faktiskt. Mm. Men det är liksom att få ihop allt det praktiska runt omkring med jobb och med hunddagis främst. Och det inte finns något i Bromölla. Mm. Det var ju Bromölla vi var på visning nu också. Så att, ja. Vi får kika vidare faktiskt, eller hålla utkik och sådär. Vi har lite pålägg, äskling. Vad har du lyckats med detta, Nicky? Hur ligger du? Hur har du lyckats med det? Ja, det kan man inte. Va? Lurifax?
Hä? En busunge? Hur har du lyckats att vända dig så här? Hä? Det dog ju på kudden för en liten stund sen bara. Hä? Ska du sova så i natt? Hä? Ska du sova så i natt?